En dag varierade utomhustemperaturen mellan negativ 2,5 grader och 4,1 grader Celsius. Hur stor var temperaturskillnaden den dagen? Det är 12,12 och 12 i matte 1b och 12,16 i matte 1a. Ska vi titta. Så vi har 4,1 grader. Och så skillnaden, temperaturskillnaden, så subtraherar vi det. Negativ. Subtraherar vi negativ 2,5 grader. Så får vi grader där. Det blir positiv då. Negativ, negativ, det blir positiv. Så har vi 6. 6,6 grader Celsius är temperaturskillnaden mellan den dagen. På våren det kan vara jättestor skillnad, eller nu på hösten också. Jättestor skillnad mellan dag och natt. Vi hade 3 i morse och kanske det är 18 nu. Så det är jättestor skillnad mellan dag och natt.